Hallå, hej och välkomna. Kul att se er igen och ja, jag hoppas att ni tycker det om mig också. Som vanligt så vill jag börja med att tacka för alla som faktiskt har gett ett lite stöd till min kanal. Det är väldigt, väldigt välkommet och om du kan överväga det så är jag faktiskt väldigt tacksam därför att vi ska satsa. Vi säger jag, vadå vi? Det är jag och min kamera och den tekniska utrustningen här. Och jag har ett nytt projekt på gång som jag hoppas att få igång denna vecka. Men det är som sagt, det är alltid en massa jobb och arbete. Så att stöttar du min kanal så är jag väldigt, väldigt tacksam. Nå så, nu ska vi faktiskt prata lite grann om det som ska bedraga sig idag. Och det här är en liten uppföljning av mitt tidigare avsnitt om frimurarna och andra ordens sällskap. Och har du inte sett det så gör gärna det. För oss som är oinsatta och även ointresserade så är det onekligen märkliga grupperingar. Visst, jag raljerar över dem såklart. Men är de kanske bara helt oskyldiga lekstugor för vuxna pojkar? Jag har ingen aning egentligen. Jag har aldrig varit där. Och jag kommer knappast att bli med i någon orden heller. Även om jag skulle mot förmodan vilja. Det är ju helt uteslutet att jag skulle få för mig att vilja söka om medlemskap. Och det är inte säkert så heller att jag skulle vara välkommen. Och då har vi ju löst det problemet ganska omgående. Men jag är inte heller alltför fyrkantig. Jag har faktiskt fått ett par väldigt trevliga brev från medlemmar i bland annat frimurarna. Och de påpekar att det visst finns avdelningar, loger så kallade, för kvinnor. Jaha, okej, det är väl bra. Men jag undrar då varför all info överallt är att det enbart är män som är välkomna. Men visst har jag gärna del av både ny information samt passar den vidare till mina tittare. Jag har bett dem som skrivit till mig att ge lite mer information om vad de tycker om sina medlemskap och vad frimurarna tillför samhället. Sånt gillar jag. Nu har jag häcklat dem visst en aning, men de går rakryggat fram till mig och säger att mer kan sägas. Det är klart jag lyssnar på sånt. Båda sidor ska jag alltid brukar tjata om. Alla ska vara med. Kritik, men icke dölja det som är möjligen positivt. Jag hoppas verkligen att dessa personer hör av sig med brev igen och de kommer jag faktiskt att läsa upp här. Var så säker. Här så behandlar vi alla sidor lika. Och schysst framförallt. Men okej, nu lämnar vi de här sällskapen för denna gången, för det finns annat som verkligen ger mig anledning att rynka på pannan. Jag har alltid haft känslan av att det finns en sorts osynligt glastak som måste passeras för att du ska kunna komma någonstans till maktens tinnar och torn. Men hur kommer någon dit och förbi det filtret? För på mig verkar det inte som att stora kvalifikationer och gedigna kunskaper liksom mänsklig resning och oväld är det som för en person till höga poster. Givetvis ska vi ha chefer och ansvariga för både offentlig och privat verksamhet, givet. Rätt krafter på rätt poster så skulle vårt samhälle se avsevärt annorlunda ut. Men är det så? Jag tror nästan alla kan komma på några riktiga stolpskott till höga befattningshavare om man bara får tänka till en väldigt så liten kort stund. Namn som Reinfeldt, Löfven, Löv, Dan Eliasson och samtliga miljöpartiklar. Det är väl bara några som för alltid etsar in sig i sinnet. Och då inte precis som samhällets hörnpelare och välgörare. Utan tvärtom. I ett idealiskt samhälle ska sådana individer givetvis inte få poster som ledare. Eller kunna verka i annat beslutsfattande. De är helt enkelt odugliga, gravt olämpliga och bara dessa nyss snabbt uppräknade namn kan man göra ett långt separat avsnitt om hur de fördärvar vårt land, inte fört det framåt. Hur är det då möjligt att de får dessa positioner som de sitter på? Varför avsätts de inte redan innan de tillsatts? Varför slänger man inte ut dem när de efter kort tid visar sig just alla sina totala tillkortakommanden? Min tro är att det helt klart finns sammanslutningar överallt. Sådana som varken du eller jag någonsin kommer i närheten av. Eftersom vi aldrig får medlemskap i den rikstäckande organisationen lågpresterande men lydig.
I alla partier började i ungdomsförbunden. Där sätter uppfostran och stöpning av den kommande lydige igång. Tidigt. Det är fester, det är krökande och det är partnerjagande. Det blir inget fel i det i och för sig. Det har skrivits böcker om denna företeelse, bland annat av en man som jag kände en gång i tiden, Anders Isaksson. Han var sosse, men han var en helt annorlunda typ av sosse och han granskade dem ganska hårt. Har du kommit upp till ett ungdomsförbund, tja, då är din framtid utstakad. Men håll dig för allt i världen inom den sneva åsiktsramen. Gör som du blir tillsagd. Tänk inte för mycket. Vilket i de flesta fall som vi idag ser i riksdag och regering inte verkar vara något överhängande problem. Minns Göran Perssons bevingade ord om Mona Sahlin. Någon stor tänkare har hon aldrig varit. Så sant, så sant. Men partiordförande och statsminister, det vill man göra henne till. Ropa nu inte hej av det att det inte hände. För senare så kom ju Mulla Steffe. Och faktiskt, sosse eller inte sosse, ingen kan väl i ärlighetens namn säga att det var bättre eller gjorde skillnad. Så dagens politiker och deras korta intellekt verkar mera gå ut på vem som kan ljuga mest och bäst. Och i dagsläget så är väl Mogge Johansson individuell stormästare i grenen. Det är kul för honom att få kalla sig stor någon gång. Men alla valsar, precis alla. Men återigen, inte bara inom politiken utan i hela den sörjiga statsförvaltningen sitter ju folk som är av rätt åsikt. Det gamla skämtet om att man måste ha rätt partibok för att bli något, det är inget skämt, det är en krass verklighet. Den politiska adelns befordringssystem och inre uppbyggnad är nog precis lika skyddad och hemlighetsfull som aldrig någonsin hos frimurarna eller de andra. Kanske de också verkar över varandras gränser. Ja, troligen. Men nu är ju såklart inte alla ordens män politiker. Men hur förhåller det sig med affärslivet? Lite har jag erfarenhet även av det och även där ser man tydliga tecken på vilka man gynnar. Eller inte. Man pratar ofta om kontakter i dessa gruppsammanhang. Och att det är ganska oskyldigt och mer erfarenhetsskapande. Men tänk till en sekund. Du är som företagare med i en klubb där andra, både kollegor och offentliga höga tjänstemän, också finns. Tror någon att det gynnar eller missgynnar ditt företag och den viktiga orderingången om du träffat rätt person från stat eller kommun? Och denne kanske kan lägga ett gott ord för dig. Självklart inte. Det är allmänt vedertaget att just kontakter är en grundpelare i all verksamhet. Jag säger inte alls att detta alltid är negativt, visst inte. Självklart är det bra om många jobbar samman mot en bra sak. Vad jag tänker och talar om här är utifall det blir otillbörligt gynnande av någon sida. Just på grund av kanske lite för goda kontakter. Kan det hända? Ja, vad tror du själv? Affärslivet är en sak, men det offentliga då? Som jag nämnde tidigare fick inte en polis förr i världen, eller kanske ens nu, det vet jag inte, ha en otillåten sidoverksamhet. Till exempel driva ett vaktbolag. För det skulle krocka med allmänhetens tillit till ämbetet där tjänstemännen måste stå fria och ovan varje misstanke om att kanske kunna bli påverkade. Eller kanske skaffa sig förmåner på grund av just sin ställning. Sen dess har ju polisen dock effektivt blivit genompolitiserad, pekofierad och just devisen att man ska stå allmänheten till tjänst. Det känns väldigt avlägset idag. Nu senast ser vi att Malmöpolisen troligen begått grovt tjänstefel när man inte ingripit och beslagtagit stora belopp svarta pengar som klaner skiftat mellan sig. Tillåter man det genom att titta bort så har man dels brutit mot sitt uppdrag som är definierat i polislagen, dels demonstrerat sin korruption genom att helt enkelt vända bort blicken.
Det är oerhört och jag hoppas innerligt att detta nu granskas inte bara av JO utan av chefsåklagare för polismål. Självklart ska chefshuvuden inom polisen rulla efter detta. Det är otroligt egentligen att ens behöva uppleva det här. Och det har ju också funnits tydligen återgivet att vanliga riktiga polismän inom organisationen har blivit väldigt upprörda över chefernas beordring och hantering av det här. Det är makalöst. Men minns detta i Sverige idag. För några somrar sedan så var det stora skogsbränder som ni minns. Folk sattes in från överallt. Många lediga brandmän ställde upp och slet heroiskt. I de flesta fall var också dessa bränder att klassificera som mordbränder eftersom de var anlagda. Våra vanliga gröna avloppsrör i politiken vill ju få det till att det var klimatkris. Alls icke så. Nåväl, dessa brandkämpar fick på något vis ut enkla matlådor och något att dricka. Självklart skulle de ha det. Kort tid efteråt så framkom det att allas vårt kära skatteverk, där många bredhäckade aldrig lyfter gumpen, de ville nu beskatta dessa enkla måltider skänkta till våra hjältar. Där skulle min sann varje ett öring in. Men om du tillhör kriminella klaner och bär runt på flera miljoner i en konsumkasse, ja, så då är det inga problem. Svenskt rättsväsende bockar och backar artigt och lydigt och betygar sin sanna lojalitet mot buset. Se där vilket vidrigt korrupt rättssystem vi fått som skattebetalare i landet. Landet som sjunker fortare än solen i Asien. Vårt gamla Sverige slaget i spillror. Allt medan 80% av folket tycks vara omöjliga att väcka. Nå, detta var lite uppsnack till något som jag inte säger eller påstår är varken bu eller bä. Jag är inte statsvisionens propagandaministerium. Inte heller är jag någon diversarbetare från Skara som med välfylld buk kan snacka skit om alla som visar på riktig kunskap och insikt. Ge sig på Sveb-TV och Lars Bern. Jag trodde inte man kunde sjunka så lågt. Nej, jag vill och tror att du, kära tittare, är fullt kapabel att skaffa dig en korrekt uppfattning om du också bara får lite mera input. Det vill säga, återigen inte det som statsmedia matar alla med, där det är garanterat fritt från åsikter som de har bestämt är från fel håll. De bestämmer ju vad du ska tycka, eller? Ett rött skynke för mig har alltid varit riksrussinet Ann. Mamma gick minsann längs Strandvägen till NK för att köpa oxfilé, Ramberg. Sveriges advokatsamfund har väl i långa tider ansetts som en fin inrättning med hög status. Hur man kunde släppa in den där honan från något gathörn och sätta henne som frontfigur för samfundet och på så sätt totalt fördärva varumärket, det är för mig en gåta. Nu är hon avgången, tack och lov, och jag tror många seriösa advokater är väldigt glada för det. Men alltjämt så syns tantan i diverse spalter spridandes sitt gift. Denna på alla sätt kvartsfigur med sin billiga vänsterretorik tog sig för att starta en klubb, en förening eller vad man nu ska kalla det inom advokatsamfundet. Den kallas för Hilda. Hilda skapades vid ett möte på advokatsamfundets kansli den 18 januari 2006. Initiativtagare var samfundets dåvarande generalsekreterare då, Ann Oxfelén Ramberg. Bland de ungefär 30 deltagarna så fanns bland annat advokater, domare, åklagare, generaldirektörer och en representant för polisen minsann. Jaha, ja, det är väl helt normalt. Detta här, som jag nu sa, det står att läsa på deras hemsida och länk hittar du här nedan och jag tycker du ska gå in och kolla på alla namnen som är medlemmar där. Det får en normal person att verkligen fundera. Därefter så satte man igång sin egna gubbklubb. Den heter Ruben. Och jag kan bara gissa att man kanske insåg att för att riktigt alla skulle kunna vara med i den gemensamma badtunnan och påverka sina olika framtida karriärer så behövdes det lite gubbs också. Man deklarerar på sin sida,
Bland deltagarna i Ruben finns en lång rad framstående advokater, domare, åklagare och chefstjänstemän från regeringskansliet och chefer för statsförvaltningen. Någon mer än jag som reagerar? Eller är jag över misstänksam? Inte utan vattnad anledning i så fall. Folk ingår från regeringskansliet och statsförvaltning. Jaha, ja, det är ju absolut inga som helst misstankar om att något otillbörligt pågår. Inga som helst kontakter som gynnar folket i dessa tant- och gubbklubbar. Nej, hur skulle det kunna vara så? Tja, återigen, vad tycker och tror du? Därpå så har man ett annat gäng också kallat Sofia. Som sägs vara ett mentorprogram för kvinnliga jurister och har till syfte att ge deltagarna ökad insikt om vad chefsrollen innebär inom olika delar av advokatkåren och så kommer det rättsväsendet, förvaltningen. Är det bara jag som känner stora röda varningsflaggan vaja? Det är snart sagt överallt kvinnliga chefer i stat och förvaltning på myndigheterna. Igen, jag påstår inget, men frågan måste ställas. Är det så på grund av en enastående organiserad och utbredd nepotism, badtunne kameraderaj och ohejdat gynnande av sina egna? Är det så? Snacka om klaner. Ett litet snabbt exempel. Karin Götblad. Minst sagt kontroversiell polischef. Bland annat som polismästare i Stockholm. Är givetvis med i denna illustra församling. Här ses hon på någon konferens med övriga gänget och under advokatsamfundets flagg. Är det bra? Är det neutralt? Är det tjänstemässigt? Oväld? Ingen jäv? Privatperson kanske. Men så vitt jag ser så sitter hon i uniform. En uniform hon varken bildligt eller bokstavligen någonsin kunde bära upp. Bara ytterligare en i raden av alla de som för lång tid framåt åstadkommit mycket stor skada på svensk polis. Givetvis har inte heller hon jobbat en enda dag som polis. Hon är gammal dagisfröken. Tjena. Någon som tycker det här är konstigt? Kanske inte. Politruker ska ju träffa folk överallt. Men om man lite oförsynt lägger till att rödskrikan, om olyckan verkligen är framme, kan komma att sitta i en svensk regering. Ursäkta, jag måste komma ihåg att ta min hjärtmedicin efter det här inslaget. Då kan det vara anledning att människor inom dessa klubbar för inbördes beundran kommer upp sig och får både titlar, status och på tok för höga löner. Här sitter så Ann Oxfilén Ramberg och har glatt samspråk med allas vår röda löv. Röd på långt mer sätt än vad bara naturen rustat henne med. Märk att Annie höll föredrag på temat idéburet ledarskap i en snabbt föränderlig värld. Min tanke är att Sveriges värld ska ändra sig ännu snabbare så att hennes så kallade ledarskap mycket snabbt kommer till ett totalt och för evigt stopp. Det finns många gubbar och gummor i dessa advokatsamfundsklubbar. Någon mer än jag som nu anser att samfundet också lierar sig med politisk inriktning. Är det bra? Ska inte en sådan inrättning stå över varje misstanke om möjlig korruption och otillbörlig påverkan? Vet du, det tycker jag. Men kanske jag har fel. Som jag tjatar, du fäller din egna dom. Man har också en så kallad lunchklubb kallad Hildary för kvinnliga jurister. Hildary, det är ju verkligen en dålig sidosmak av en viss före detta presidentkandidat i USA. Urk.
Jag vill minnas att Cosa Nostra i New York också avåt sina speciella luncher och middagar med sina likasinnade. En restaurang som jag faktiskt sedermera besökte i Little Italy, New York. Den var i nästan exakt samma skick som då, väldigt historiskt intressant att uppleva. Där inne hade nog många inte så trevliga saker avhandlas. Men usch, så får man såklart inte tänka om advokatsamfundets lunchklubb Hilderi. Ingen skugga må falla över dem. Och självklart tycker jag också att man ska få träffas och äta och dricka gott. Det är ett av livets övre nöjen som dessvärre för många ger nedre besvär på kroppen, runt midjan till exempel. Inget är väl ett bättre möte att lära känna andra än genom att vi delar vårt bröd över gemensamt bord. Kontaktskapande, ja så heter det. Och där blir det lite grus i mitt enkla maskineri. För vad leder dessa kontakter till framledes? Jag bara undrar. Kan man tänka sig att lunchgängen och alla Hildars och Rubars plaskandes i samma badtunna tillsammans med diverse av samhällets högdjur, att det ger fördelar? Eller kanske inte? Om det händer, slår det kanske ut andra som är lika och mer kvalificerade för tjänsterna som de sätts på? Verkligen värt att fundera på enligt mig. Nu har Hilda verkligen glada dagar. För nyss hittade man den perfekta chefen för en av landets viktigaste inrättningar för att skydda oss mot hot, terror och samhällsomstörtande verksamheter. Nämligen SEPO, eller SEK som ni hör att jag brukar säga eftersom det är den interna benämningen. Tänk, jag tror faktiskt att det finns och har funnits mycket duktigt folk där. En gång i tiden så fanns det en herre som heter P.G. Ness exempelvis, och det var ju en klippa inom polisen, inom säkerhetspolisen. Det finns massvis av folk där som har så många års erfarenhet och kunskap och fallenhet för det här säkerhetsarbetet. De kan jobbet. Och det är mycket komplext vill jag påstå. Inte för att jag kan det, men så mycket insikt har jag ändå haft att jag vet att det är långt ifrån alla som klarar av det. Det har vi dessvärre fått se åtskilliga exempel på. Mordet på Olof Palme är ju deras största debakel och borde ha lett till en ordentlig rensa träsket och en totalt ny organisation. Jag har sagt det förr och jag säger det igen. SEPO hade dygnet runt ansvar för landets statsminister. Oavsett om statsministern ville det eller inte. Det avgör inte han. Alla vet vad som hände sen. SEK har aldrig ställts till svars. Ingen chef fick kicken och så vidare. Det, mina damer och herrar, är en av de riktiga skandalerna i det fallet. Så, nu kan vi ju fråga oss, tror du att det finns en riktig, kunnig, bra, lämplig och passande person inom SEK för att vara chef för densamma? Rekryterad från leden? Givetvis är svaret ja på den frågan. Men precis som alla tillsättningar av chefer inom bland annat polisen är personliga egenskaper, lämplighet och framförallt kunnande och erfarenhet helt och fullständigt utslängt med badvattnet. Enbart den politiska lydnaden och tillhörigheten till klanen räknas. Så då tillsatte man denna kvinna som jag tidigare gjort ett avsnitt om faktiskt här. Säg gärna det. Jag kritiserar inte henne som person. Det är hennes plats och funktion jag är oerhört kritisk emot. En före detta socialarbetare från Rinkeby sadlar om och trycker tydligen i sig en djurkan. En av de biljetter som öppnar dörrar överallt är numera tydligen en djurkan. Varför? Ja, det ser vi ju nu. Juristerna är oerhört duktiga på att helt öppet bygga sin klan och se till att den blir överhuvud i vårt samhälle. Du behöver inte hålla med, men jag tycker detta är vämjeligt. Man borde göra rent hus, dränera träsket och spola, rensa, skölja ur noga, desinficera och börja om på ny kula. Advokatsamfundets klanbildande ska inte premieras. Det ska vara exkluderande.
Medlemskap i sådan badtunneförening ska i ett sunt samhälle givetvis inte ge några som helst fördelar. Inga alls. Tvärtom. Sök på många andra ställen och du finner bättre kandidater som också står fria. Fria från påverkan från allt fler av våra egna inbyggda klaner. Men se nu hur stolt den här klanen är över sin medlem som nyss fick nycklarna till landets säkerhetstjänst. Hon får till och med titeln Stor Hilda. Har vi hört det förut någonstans? Låt mig tänka. Var hörde vi till exempel titeln stormästare nämnas tidigare? Eller stormufti kanske? Polisen, tullen, kustbevakningen, för att inte tala om rättsväsendet i övrigt, har massor av medlemmar ur detta gäng. Är det bra? Eller är det mindre lämpligt? Gemensamt för alla de här myndighetscheferna är att ingen har kunskap och färdighet i yrkesområdet som de basar över. Ingen alls. Deras roll är enbart att vara politiska kommissarier och se till att vårt samhälle vrids allt längre ut åt vänster för varje dag som går. Jag tycker det är otroligt vidrigt. Skomakare, bliv vid din läst, heter det. Nå, här har vi varken skomakare eller läster som kan hanteras professionellt. Jag avslutar denna lilla video med bara några nyllen från maktens korridorer som jag tycker du ska fundera över. Samtliga dessa är ett urval från advokatsamfundets badtunneorden, där Säpo-chefen är Storhilda. Titta på dessa, se deras positioner och bilda dig din egna uppfattning. Detta är ingen dold information. Men hur många vet ens om eller funderar kring det här? Men du kan kolla och klicka på länkarna här nedan så kommer du in och kan se hela det sorgliga gänget. Jag tackar dig för idag min kära tittare och jag lovar att vi snart hörs igen. Jag jobbar nu på mitt nya lilla projekt och jag vet inte alls hur det ska bli, men det kommer snart ut något litet första experiment så får vi se hur det verkar. Återigen, stort tack för att du tittar och på återseende.